Den första idéverkstan i innovationsloopen 2016 hölls i Skellefteå. Och temat för dagen var smarta lösningar, hållbara samhällen. Fem olika grupper ägnade dagen åt att ta fram idéer på vilka produkter, tjänster och processer som kommer att behövas i framtiden. Och det i en miljö som byggts för just det här ändamålet. Ja, nu är vi här i Pansalen, nyrenoverad. Första eventet någonsin i det nya innovationshuset som vi hoppas ska heta The Great Northern. Jag tror att det är jätteviktigt att vi jobbar med dels med smarta team, att vi sätter ihop kompetenser som kommer från olika erfarenheter och olika kompetensområden för att vi ska tänka annorlunda och nytt. Jag tror att det är enormt viktigt för utvecklingen. Jag tycker det har börjat riktigt bra. Jag tycker det känns intressant. Jag tror att vi har stora framtidsutmaningar och vi måste lära oss att tänka på nya sätt för att bli mer effektiv. Hur ser det ut i din grupp idag? Det är jättespännande och vi är faktiskt inte helt eniga. Det är inte helt oproblematiskt det här. Det är ganska kul att lyssna på hur olika vi faktiskt tänker. Och det är ju sånt som jag tror för processer framåt också. Vi tycker inte likadant, folk blir lite oense och sen på så vis så tvingas vi utanför våra egna gränser. De bästa idéerna som tagits fram under dagen slussas sen vidare till utvecklingsverkstäder under Mötesplats Lycksele. Där blir de till prototyper och produkter och förhoppningsvis slutligen till nya företag.